God afton där ute i cyberrymden. Jag tänkte vi skulle ta upp en av de senaste nyheterna gällande politiken de här senaste dagarna. Det handlar alltså om karriärkraschen för Ursula af Drakbane. Va? Vet du inte vem Ursula af Drakbane är? Hen är någon sorts transfigur som delar hamn med partitoppen Fredrik Federley hos Centern. Och ja, vad ska man säga? Det har ju visat sig att Federley eller Ursula, beroende på hur man ser saken, de senaste månaderna har bott tillsammans med en man vid namn Jonas Almqvist, som tidigare hette Jonas Lind och snart kanske byter namn igen till Jonas Lindqvist. Vad vet väl jag? Nu heter han i alla fall Jonas Almqvist. Varför bytte han namn? Jo, det var ju så att han dömdes för 22 grova våldtäkter på barn som hade varit 6 och 9 år gamla. Och detta hade den här farliga mannen dömts till 9 års fängelse för. 9 års fängelse. Och som i Sverige alltid sker blev han ju utsläppt efter 2/3 av den tiden. Det vill säga 6 års fängelse. Tillbaka till det senare. Det är ju många nu som har dömt Ursula eller Fredrik Federley väldigt mycket för detta och tyckt att och mycket väl detta ledde ju till att politikkarriären eller politikerkarriären kraschade för han. Eller hen, beroende på om det är Ursula vi pratar om eller Fredrik. Skitsamma! Jag ser det lite mer så här. Som far till en 9-årig flicka och som granne till andra barn så kan man ju hävda att Fredrik Federley inte är världens bästa. Kanske rent av skitdålig faktiskt. Jag skulle inte vilja ha en sådan granne om jag själv var förälder till en 9-årig flicka. Eller något annat jävla barn för den delen. Jag skulle nog inte vilja ha en sån granne överhuvudtaget faktiskt. Och om jag själv var barn skulle jag inte vilja ha en sådan pappa. Nej. För vad han har gjort är ju att han har tagit in den här mycket farliga mannen i de här barnens närhet. Sina grannbarns närhet och i sin egen dotters närhet. Och därmed utsatt dem för fara. Och jag hoppas att inget av de här barnen faktiskt har blivit våldtaget av den här, som sagt, farliga mannen Jonas Almqvist. Men det finns en annan variant att tänka på det också. Man kan säga så här, ska Fredrik Federley petas från sina politiska uppdrag för att han är en skitdålig pappa och för att han är en skitdålig granne? Han har ju inte gjort något olagligt.
Och det är där vi kommer till den stora poängen. Den här Jonas Almqvist har ju faktiskt blivit lagligt utsläppt på gator och torg. I samhället. Fast alla vet att han är farlig. Han har blivit lagligt utsläppt. Och faktum är att Fredrik Federley, han står lite bakom det där som politiker. Men inte bara han, utan alla politiker i riksdagen som inte har lämnat in en motion på att farliga dömda skurkar och banditer, det behöver inte bara vara pedofiler. Det ska inte bara vara pedofiler, det ska vara alla brottslingar som är farliga. De ska inte gå fria i samhället. Och det borde alla politiker motionera för. De som inte gör det, de är precis som Fredrik Federley skyldiga till när såna här saker inträffar. När såna här barn blir våldtagna av Jonas Almqvist och liknande skurkar. Så att det där är något att tänka på. Att Jonas Almqvist är lagligt frisläppt. Det är fullständigt vansinnigt. Men det är så det är. Så egentligen är det väl inte bara Federley som ska kraschas från sin politiska karriär. Det är väl alla jävla politiker som inte motionerar för att Jonas Almqvist och liknande farliga skurkar ska hållas borta från vanliga, ärliga människor. Ha? Fundera på den saken. En annan sak att fundera på, det är vad ska Fredrik Federley göra nu när karriären som toppolitiker är om intet? Ja, ett bra tag till så kommer han säkert få mycket pengar från Bryssel. Det tror jag. Det tror jag. Men sen då? Vad ska han göra sen? Ja, han kan ju resa runt på BDSM-BTQ.R, vad de nu heter, klubbar i EU i form av Ursula och tjäna pengar på det viset. Och det kan jag säga, lycka till med den saken, Ursula.